Hej. Då gick jag till toaletten här. För att hämta ett skåp. Här. Så jag gick men alltså och jag hittade lite grejer som är mina. Så jag bjöd upp så att det liksom den som har uppgift. Men jag kanske har sagt i någon video att jag har fler. Och jag visste att jag aldrig har haft mer. Så här har jag en. L'Oréal Paris, som ser ut så här. Helt nu. Och jag råkat ställa 5 stycken här nere. Och jag köpte dem samma gång. Och jag bara, men gud, jag måste ha dem så snygga. Och jag var 268. Så. Och sen så kom jag bara, mamma, vad är min alla mina läppstift? Jag har köpt typ 5 nya nu. Och det var inte de här färgerna jag ville ha. 258. Och så, nej, jag vet inte. Det enda jag vet är att jag har sett några läppstift som jag inte sett på rummet. Men någon kände dem inte på rummet. Jag hittade dem i det här skåpet. Alltså, nu har de inte varit i skåpet lite. 255. Så jag var väldigt glad. Jag satt här idag. Alltså jag köpte 5 nya och jag hittade inte alla de här färgerna. Och sen så bara kom de upp. Jag bara, oh my god. När jag testade. Oh my god. Det var 14 minuter. Men det var de som gästa och hade köpt och blivit överlycklig med. Jag har lagt ut en sån här naglack till mina naglar. Jag sa att det var så här och var inte som kan. Jag har en Viva La Vida som heter nyss. Sen heter en till Viva La Vida i silver. Det är nummer 84. Den var också svart vita. Och här är det graffiti i svart märksatt. Alltså det är fantastiskt som Fedora. Och nummer som ser ut så är det så där. Och sen det här från Depend. Och nummer från... Jag vet inte vad jag hittade. Jag hittade en borste. Jag köpte en ny också. Ja. Nu ser jag min Hello Kitty-flyger. Jag hittade här. Jag tror att jag hittade de här två för mamma. Alltså hon hade 6 stycken i paket och utan jag vet att hon hade 2. Jag förtjänar henne. Jag har städat på 4. Hon tog då tester för mamma. Jag tog sån här med BB cream. Som man ska ta på kvällen på morgonen. Så det kan man se den imorgon vid tid. Och sen tog jag 2 från Brisha. Från henne också. Som jag tror att ska som är perfekt. Så den var inte pappa. Sen så det här hade jag köpt. När jag ställde ner det 200 stycken. Jag tror att de inte hade öppnat den. Och då har jag köpt en ny. Så att jag har köpt en sån. Jag hittade min L'Oréal Luder. Som tog bort vattenfasta varor och inte vattenfast. Men går inte vattenfast. Det är bara så. Det var väldigt bra. Jag fick en gång av mamma en test lotion så här man kunde köpa på Citygross eller man fick det på Citygross från köpte den stora versionen och den större versionen för den här. Så då fick vi, mamma köpte 5 stycken sådana här stora versioner, de här inte så här stora. Mamma köpte 5 stycken så jag fick 5 stycken sådana här och jag använde det till. Så det var väldigt bra. Det var lite bra. Jag använde mina fötter. Jag hittade min stora som jag köpte. Pinja, Ormik. Olika asgott. Jag brukar få finnar. Just nu har jag fått bort dem med att ha en fin här. Så att vi fick köpa 3 fin med en gång.
Men jag tänker fortsätta använda dem. För att jag måste ha det. Morgonen och kvällen. Den här Tropical Clinic. Den är asgott. Den här köpte jag i Gran Canaria. Den är såhär. Alltså läpparfall. Den här. Ifall jag skulle få eksem. Som mamma köpte åt mig. Så att mening. Disco Party. Andra sådana här har jag 2 stycken. Nu har jag en sån här eyeliner. Jag har ingen eyeliner-pensel som jag måste köpa. Jag vet inte vad den här börjar. Ögonskugga från H&M. Gran, rosa, ny. Här är en gulaktig liksom. True yourself. Alltså tro på dig själv. Det gör jag. Tror mycket på mig själv. Så fort jag inte har att någonting. Alltså ifall jag säger såhär. Nej, det kan inte jag leva. För jag vissa kött. Det vill jag inte. Nu säger jag kan inte. Jag blir vegetarisk. Nej, det är ingen annat. Våtservetter. Bra att torka av vårt smink och så. Och här fick jag till mamma. Den här pratade jag med henne nyss om. Sen jag blev lite necessär. Sen fick jag till henne. Det ligger 2 topsar och 2 såhär pads. Det ligger en shower gel i. Jag har såhär mini. En tandborste. Förlåt. Alltså det kan se ut som en tampong, men det är inte. Det står såhär bandskar. Wisp open här. Det är ingen, alltså det är kork. Det är typ paste. Alltså det är någonting alltså under ögonen där. Alltså det är läppbalsam. Vilket? Ett shampoo. Som jag börjar med att där har vi ett body lotion. Vilket jag har. Och ett gud. Conditioner. Och jag ordet som. Sen fick man den här veckan. Alltså shower shampoo, conditioner, body lotion, sunstar, tandborste, 2 pads och 2 pads. Jag pratar inte om. Och det är bara. Jag vet bara. Så jag fick jag hittade faktiskt väldigt mycket som vanligt. Jag kommer bort och hamnat här nere. Alltså, jag har berättat att här nere så finns mina grejer. Och killen har hittat det. Nu ska vi se. Mina 5 läppstift. Biskopsfilmen, Almentana,
ganska sunt. Sen eyeliner, foundation. Heter det nagellack. Och Buttermilk, L'Oreal Gel. Där var det. Jag kan inte berätta vad. Imorgon fortsätter det. Imorgon fortsätter det ska rensa. Imorgon fortsätter alla mina grejer som har försvunnit. Och då menar jag typ alla. Här är allt. Jag tänkte försöka ta en ny snitt. Kanske att jag inte ska visa det upp och ner upp och ner. Katten och sådana. Kom igen. Jag kan inte börja videon på att den lite om den. Hej då.